Hallå? Wow! Vad har du gjort med ditt ansikte? Lugna ner dig. Jag ska förklara det. Jag gjorde det här för att representera hur jag känner mig ibland. Jävligt kluven alltså. Och för att jag tycker det är kul. Vilket fall som helst. Idag tänkte jag berätta lite om kön. För det första så tänkte jag berätta för den som inte vet. Om ni läser min blogg så borde ni åtminstone typ veta. Om ni känner mig så borde ni veta det. Annars känns det som att jag misslyckas lite så att ni inte vet. Ni borde veta det. I vilket fall som helst. Jag är genderqueer. Det är min kön slash könsidentitet. By the way, jag gjorde så här också. Det är ännu mer representativt förresten. Okej, jag ska inte bli distraherad. Okej. Genderqueer är min könsidentitet. Jag är en transperson. Jag är icke-binär. Wow, många ord att ta in. Och den här videon tänkte jag göra som en liten utbildningsvideo, så att säga. Ni som inte har någon aning om vad fan jag just sa, fortsätt titta. Jag ska förklara. Vi ska prata om kön, vi ska prata om könsidentitet, vi ska prata om några begrepp. Det var främst det jag tänkte ta. Så jag tänkte först prata om trans. Och cis. För att förstå trans så tänker jag prata cis. Nu säger jag är en transperson. Inte en cisperson. Och trans och cis är liksom motsatser kan man säga. En cisperson är en person vars som där deras mentala kön, deras könsidentitet, matchar med det kön de fick tilldelat vid födseln. Till exempel när den föds och doktorn säger åh, det är en pojke, och personen ser sig själv som en pojke, en kille, man. Då är det en cisperson. Motsvarande för tjejer då. En transperson, en person som är trans, är precis motsatsen. Till exempel jag blev tilldelad könet kvinna vid födseln. Och jag ser mig inte som 100% kvinna nu. En transperson, en person. Vi säger att den får tilldelat kvinna vid födseln. Sen ser den sig som man, båda, något annat. Lite annat är kul. Det är i alla fall det. Det kön de fick tilldelat vid födseln matchar inte det som finns i skallen. That's. Så enkelt är det. Okej. Nu går vi över till icke-binär. Jag nämnde att jag var icke-binär. För att förstå ordet icke-binär måste man förstå ordet binär. Jag har skrivit ner lite vad jag ska säga så att ni undrar varför jag tittar åt sidan. I alla fall. Binär. Man kan prata om den binära tvåkönsnormen. Och de binära könen är man och det är kvinna. Du kan vara transperson och ändå vara binär. Du kan liksom, om du ser dig som man eller kvinna så är du binär. Du kan vara en binär transperson, till exempel. Där en person som till exempel fick tilldelat könet kvinna vid födseln men som ser sig som man. Det är en transperson. Han är en transperson. Men han är samtidigt binär. Han är en binär transperson för han ser sig som en man. Och en man är ett av de binära könen. Man, kvinna. Det är två kön som är de binära könen. Är man icke-binär så ser man sig som inte enbart man eller kvinna utan kanske båda. Ingenting, alltså könslös så att säga. Någon slags mix av allt,
eller att det skiftar, eller något tredje kön på något sätt, eller vad som helst. Det är så olika från person till person, och där lät min mobil. Kul. Jag ska tillägga, jag har ingen glasögon på mig, så jag ser inte så bra, men jag kan fortfarande se att jag ser mot kameran. Så du vet mig. Det är som, och en icke-binär... Ja, jag sa ju det nyss. Så, icke-binär. Jag är alltså inte binär. Jag är inte man eller kvinna enbart. Så, då vet ni det. Det här är grunderna. Förstår ni det? Det hoppas jag att ni gör, för att jag kan inte veta. Ni kan inte riktigt svara på det här nu medan jag säger det. Så, det spelar ingen roll. I alla fall. Man kan ha... En person kan ha identiteten icke-binär bara. Punkt. Icke-binär transperson finns en del som har identiteten som. Min identitet är genderqueer. Och det är en identitet som dels kan ses som ett paraplybegrepp för ett antal identiteter. Jag tänker inte gå in riktigt så noga på det. Men det kan även se vara en enskild identitet. Och i mitt fall så innebär det att jag vet inte riktigt. Jag är lite kvinna, jag är lite man, jag är lite annat. Jag vet inte, det skiftar. Ibland ser jag mig mer som kvinna och mer som man, eller något mitt emellan, eller precis någon blandning av någonting. Jag vet inte. Det är därför jag säger genderqueer, för det är en ganska bred term. Det funkar för min del. Jag vet vissa saker som jag inte är. Jag vet att det inte är agender, som betyder som är könlös. Jag vet att jag har inte bara ett kön, utan jag har så flera samtidigt. Och samtidigt så skiftar det. Det kan skifta från dag till dag, det kan skifta från timme, det kan skifta från en vecka. Det är så jag funkar. Och vissa dagar så känner jag mig så extremt kluven. Att jag känner mig på något sätt jag känner mig som både jag känner mig som kvinna och man samtidigt. Och om jag kunde gå ut så här, om jag kunde våga det, så skulle jag gärna det. För det här är så, jag älskar det. Jag älskar ibland att sminka mig. Ibland älskar jag klänning, kjol. Ibland absolut inte. Mina kläder har inte nödvändigtvis med min könsidentitet att göra. Det behöver inte ha. Men för mig så är det ett sätt att visa på något sätt. Det har med min könsidentitet att göra för på något sätt för mig. Det behöver inte ha det för alla, men för mig så blir det så. Många transpersoner får... inklusive jag själv, får så kallad dysfori. Och det kan vara... Och den här videon kommer bli lång, men det skiter jag i. Det kan vara till exempel... Jag kallar det könsdysfori, för det har med kön att göra. Kroppsdysfori, det vill säga att man inte gillar vissa delar av sin kropp. Och jag känner det. Men visst, ibland. Ibland ska tilläggas, inte alltid. Ibland kan jag ha nästan ångest över det. Och ibland så... liksom. Men mycket är mer socialt. Att... jag inte ses som den jag är. Jag går efter pronomerna hen. Hen, henom, hens. Det är det jag föredrar att bli kallad. Om någon kallar mig han någon gång, kan jag tycka att det är väldigt coolt. Typ, om någon skulle göra det på stan, det har aldrig hänt. Men... det, eller liksom så här, när jag spelar Gears Mod spelar jag ibland, och då händer det faktiskt så där, och då tycker jag okej. Men jag blir kallad hon, vilket jag blir för alldeles ofta, och är det mina kompisar så är det okej, fine. Jag vet att de i alla fall försöker, då kan jag rätta dem lite så här. Men ibland med vissa andra så blir det bara så jobbigt, och jag orkar inte, och jag kan ibland inte ha så stora problem med det, och ibland får jag nästan ångest och går ner i humör direkt så här, tyvärr. Och det finns flera andra som är det, så att jag vill ge tips
om ni inte vill riskera att någon mår dåligt över att ni felkänner, så att om ni inte känner personen, om ni inte vet redan vad personen går efter för pronomen, så fråga. Snälla fråga. Annars hen funkar nästan alltid för de flesta. Förutom de där douchebagsen som hatar ordet hen och tycker att det borde försvinna från jordens yta. Men synd för er. Okej, det blir till en liten rant på slutet, men det får vara. I alla fall. Jag ska nog avsluta här. Så jag hoppas ni har lärt er någonting. Ni som redan visste allt det här. Awesome. Ni som inte visste det här och som vet det nu och tänker bara, wow, okej, det här var något helt nytt. Oj, oj, oj. Grattis, ni har lärt er någonting. Och nu hoppas jag att ni tar med denna vetskap ut i världen. Och inser, det finns mer än två kön. Betydligt fler, mer än ni någonsin kan ana och mer än jag ens vet om. Jag lär mig nytt hela tiden. Så, ja. Hej då. Ja, den här videon blev jättelång, men det får vara. Hej då.